Ja, du har rätt säkert här också. Det kan ju Ja. vara att det är helt nysläppt nu så att alla går in samtidigt så de kommer krascha servrarna direkt. Hej och välkomna till vad nu det här är för video. Det har kommit ut ett nygammalt spel nu som heter Age of Empires 2 Definitive Edition. Den här gången är det definitivt Age of Empires 2. Precis, den tidigare gången så var det inte riktigt va? Nu, Nej. Nu har de fixat det. Det släpptes idag när vi spelade in detta. Och det är väl en halvtimme sedan nu ungefär. Så för en gångs skull är vi lite så här aktuella. Mm. Annars brukar det bli så att vi spelar någonting 10 år efter det har släppts. Precis. Så att det är ju ändå lite unikt kan man ju säga. För oss i alla fall. Och sen vi har ju båda två varit väldigt så här hypade på den här grejen va? Så att ja. Vi får se om det lever upp till det. Vi har ju kört Age of Empires 2 ganska ofta på våra Let's Player. Och det är ju ett strategispel från 99, 98. Som verkligen håller fortfarande. Alltså det finns ju många spel, alltså strategispel från samma tid som när man spelar dem nu så är det bara det här typ går ju inte att spela. Men Age of Empires har verkligen typ så här åldrats väl. Och vi körde ju den när vi var, alltså när det kom ut. Vi började köra demot till Age of Kings och det kom med en sån här PC för alla tidning när vi var 5-6 år gamla. Så sen dess, i alla fall jag har kört den kontinuerligt liksom. I alla fall någon gång om året så går jag tillbaka till spelet och spelar det. Det är liksom, det finns där konstant liksom och jag tröttnar inte på det. Jag håller på att skapa en lobby. Den har varit inne på den här laddningsskärmen nu i ett par minuter. Så att det där om att de överbelastar servrarna kanske stämmer. Kolla på deras Twitter-sida. Och folk skriver redan bara, wow, det är riktigt bra spel ni gjorde. Den viktigaste funktionen funkar inte, multiplayern. Men ja, till denna så har de lagt till ännu fler civilisationer. Jag vet inte hur många det är uppe i nu alltså. Det är nästan 30. Är det så många ändå? Ja, det är löjligt många. För jag minns typ att när vi började spela så var det ju, det var en sån jävla stor grej inom så här modding-communityt att det inte gick att lägga till fler civilisationer. Ja. Att det var en sån här bara, det kommer aldrig hända. Det är omöjligt. Koden tillåter inte det liksom. Ja, och nu när man går in i den här Age heter den här data editorn. Så finns det en knapp där det står Add Civilization. Precis. Att, det har ju kommit en bit. Och det visar ju ändå på något sätt hur dedikerade de som gör moddar till Age of Empires är. Att, jo, att det har liksom kommit så pass långt på, alltså de har jobbat på det så många år så att varenda liten del av Age of Empires som man kan ändra kan man verkligen ändra liksom. Det finns 35 civilisationer. 35? Ja. Ja. Det är sinnessjukt. Alltså. Ja. Så jag tror att det är nog ganska bra att de slutar nu. Att de inte lägger till ännu fler. Liksom. Alltså redan nu har de ju lagt till en del som jag spontant tycker är lite tveksamma civilisationer. De nya som kommer med Definitive Edition är, vad ska vi säga, Litauer. Jag är inte säker på det på svenska, men Cumans. Typ en... Kumaner. Inte helt sunor på vad det heter alltså. Okej, bulgarerna också. Jag tror att den fjärde är tatarerna. Jag tror det är litauerna. Deras unika gubbe. De har två grejer som gör dem lite väl OP. Attacken de har struntar helt i armor som utmanarna har. Så den kan bli otroligt stark. Plus att för varje relik de tar så får alla deras kavalleri-units plus ett attack. Oj, om det finns många reliker på en mapp då, ja. Så är det ju, ja jävlar. Okej, det är upp till 5, jag tror de lagt till det nu, sen dess. För det var liksom, det var lite väl mycket innan. Kanske ska välja dem när vi kör. Så. Ja, vad var det mer jag tänkte på? Jag tror det var kumanerna, cumans. De kan bygga Siege Workshop. Och murbräckor i Feudal Age. Alla andra kan göra det i Castle Age. Det kan ju vara en fördel. Mm. Och de kan bygga en extra Town Center i Feudal Age. Det är en sån grej som skulle kunna fucka upp hela balanseringen av spelet. I och med att det... För det har bara varit ett givet tidigare att ingen kan göra detta. Och då har de balanserat ut efter det. Men nu kan det bli totalt annorlunda. Ja, men det är ändå intressant hur det kan... Om det funkar eller inte liksom. Det brukar vara så också med den typen av spel där balanseringar är viktiga så tar det ofta lite tid innan de hittar den riktiga balansen.
Så det kan ju mycket väl bli så att vissa av de här grejerna kommer de få ändra sen för att de märker att det funkar inte. Okej, för en timme sen lade den ut att vi vet att det finns problem med multiplayern, vi jobbar på att lösa det. Och det var det sista de skrev för en timme sen. Ja, annars man kan ju bara köra ett standard game. Hittar på varsitt håll. Jag sätter igång ett nu så länge, vad fan. Det skadar inte. Gillar att Inkas så här ikon ser ut som en dator typ. Ja, så som en typ så här en skärm med tangentbord under. Och det är en ny civilisationsbonus. De kan alltid använda fusk. Precis. Vad tycker du om grafiken? Det är lite ovant. Det är inte dåligt. Det vill jag inte säga. Men det är inte heller samma grej. Framförallt tycker jag det är lite svårare att urskilja vad som är vad. I alla fall alltså med soldaterna. Byggnader är inga problem ju, men soldaterna. Alltså det ser fint ut. Och det känns som Age of Empires när man spelar det. Det är liksom... Mm. Jo, men det är samma spelmotor fortfarande. Det är det alltså? Ja. Det är ju samma känsla på det liksom. Ja. Att de ens har lyckats med det är ju ändå en... Ska de ha en eloge för, känner jag. Ja. Det kommer lite nya grejer. Man kan ju typ köa teknologier eller uppgraderingar. Ja, för det var ändå ganska störigt för att om man hade en uppgradering man ville göra så bara tog det över en hel byggnad liksom. Ja. Man kunde inte göra någonting annat. AI:n ska vara ganska mycket bättre nu dock. I alla fall när man kör på de högre nivåerna. Den ska typ använda mycket strategier som blivit vanliga under eller i multiplayer under åren liksom. Så den försöker också att rusha en när man spelar till liksom. Ah. Det gjorde den inte förr. Förr var det bara att den attackerade mer och fuskade mycket. Jag har för mig att det var så förr att de liksom så här de kunde få resurser från ingenstans och sådana saker. Typ. Ja. Det är ju lite störigt att spela mot en sån liksom. En sak de har lagt till också är ju att man kan se hur många arbetare man har på varje resurs. Mm. Det är väldigt praktiskt. Jo. För det, jag har tidigare varit väldigt dålig på att typ så här hantera hur många som gör vad och sådana saker. Det här kan ju definitivt underlätta det. Ja. Så att det är ändå en nice funktion. Att, vad fan är mer nytt? Dialogen kommer på ett annat sätt i kampanjerna. Ja. Ja, de har väl spelat in ny dialog. Det är fan tragiskt. De har gjort om den här William Wallace-rösten. Det är en annan person nu. The English are terrorizing all of Scotland, and it's time for us to fight back. The English are terrorizing all of Scotland, and it's time for us to fight back. De var ju dock lite cheesy, de gamla rösterna. Ja, men det är ju en del av charmen liksom. Det är tydligt att det är en amerikan som försöker göra en fransk dialekt liksom, sådana grejer. La here wishes to kill something. Jag för mig dock att var det inte så till den här African Kingdoms grejen. Så var det typ att det var ju liksom inga afrikanska skådespelare som gjorde rösterna där. Jag för mig att det var någon snubbe som typ så här brukar göra så här imitationer på YouTube som gjorde i alla fall någon av rösterna. Han bara, ja, jag bara körde någon sån afrikansk imitation. För där, i de rösterna tyckte jag var lite weird alltså. I kampanjerna alltså. Jag kände dock att alltså, den kampanjen alltså till den här African Kingdoms som jag spelade bara en utav dem, det var ju flera stycken. Ja. Den var ändå ganska nice. Alltså storymässigt var det var ingenting man hängde med i så, men själva banorna tyckte jag var kul faktiskt. Mm. Jo, men de har blivit mycket, mycket bättre nu till de här nya expansionerna. För nu tar de ju mycket alltså de har ju alla moderna banor att tävla mot också. Så skulle det bara vara likadana banor som i originalspelet så skulle det skulle ju vara en rejäl nedgradering jämfört med så här custom-banor. För jag menar, det finns ju hur många banor som helst som folk har gjort, som spelare har gjort, som är oändligt mycket bättre. Så att skulle de bara hålla samma nivå som i originalspelet med sina kampanjer så hade det ju... Det hade bara varit tråkigt. Ja. Ni som kommer på Dreamhack förresten, ni kommer kunna spela Age of Empires 2 med oss, den här versionen av spelet också. Vi vet inte exakt hur många som kommer kunna spela, för det kanske kommer vara många som vill det och då är det inte säkert att det liksom blir alla som kan. Men först är kvarn som gäller. Vi kommer köra ett antal 3-mot-3 matcher, är tanken. Så man får öva lite nu liksom inför. Öva mot en easy datorspelare. Ja.
För det, ni lär ju vara skitlättare, ni som spelar mot varandra. Det kommer så jäkla lätt att besegra alla. Föran nu är ju att det kommer folk som är genuint bra på spelet. Mm. Och då kommer man bli totalslaktad. Det hade varit tråkigt. Ja. Om du är bra på spelet, kom inte dit. Mm, precis. Vi vill bara spela mot folk som vi kan utklassa. Ja. Alltså det jag funderar på är liksom om jag faktiskt kommer att köra detta så mycket. När jag kör så är det ju nästan bara för att göra egna banor. Och jag menar, jag håller redan på med ett ganska stort projekt i originalspelet. Just den är också moddad ganska mycket. Så all grafik jag gjort till den kommer inte passa. Jag tror jag som brukar spela mer casually liksom, lite då och då, tror jag ändå kommer att köra den här versionen en hel del. För jag känner nu när jag kör det så här, det är ju typ nästan ingen skillnad. Alltså det är samma jävla spel. Det är bara grafiken och lite små förändringar som hjälper till liksom. Ja, och de flesta av de förändringarna känner jag ändå är till det bättre liksom. Jo, jag är lite inne på att inte köra detta så mycket egentligen just på grund av det. Just på grund av grafiken. Det är mycket svårare att modda nu, misstänker jag. För man måste göra det mycket, mycket snyggare. För det är mycket mer högupplöst grafik som de måste anpassas till. Ja, för innan kunde man göra lite sådana här klippa och klistra grejer. Att man tog delar från andra byggnader och byggde ihop det till nya. Sen, alltså jag har sett också några videos med, det är någon snubbe som gör alltså egen grafik till Age of Empires i Google SketchUp. Och att det faktiskt inte är så svårt ändå att göra det. Jag provade att göra det utifrån, alltså för det var den här snubben hade gjort typ som en tutorial hur man gjorde det. Och det, alltså jag är ju verkligen ingen, jag är inte bra på att göra 3D-grafik på något sätt. Men jag lyckades ändå göra liksom en byggnad som såg helt okej ut. Så det, jag tror inte det är så svårt som man tror. Och det, alltså jag har ju gjort lite grann typ så här 3D-modeling-grejer tidigare. Du vet, jag gjorde ju typ så här, ett tag så höll jag på och skulle göra så här moddar till Jedi Outcast. Det här gamla Star Wars-spelet. Ja. Så då lärde jag mig typ så här hur man gjorde banor i deras såna typ 3D-editor. Så att lite erfarenhet av det har jag ändå. Även. Men jag kan inte säga att jag är bra på det. Men alla moddar jag har gjort har ju varit såna här klipp- och klistra-moddar. Och nu har jag blivit ändå ganska bra på det. Så det är ju trist att man inte kommer kunna göra det längre. Eller måste göra det med de här helt nya byggnaderna. För se, det är ju... Borde ju egentligen gå med de nya byggnaderna? Jo, alltså jag tror att det kommer att gå. Jag har liksom ett projekt som jag har hållit på med nu sen 2017 typ, av One. Och det som är färdigt nu är liksom modden till själva kampanjen. Och nu ska jag börja göra kampanjen. Så att då är det ju tradigt att behöva, om man skulle byta till den här versionen. Ja, det förstår jag verkligen. Om du redan har lagt ner allt i arbetet sen bara, okej, jag måste skrota det för nu har det kommit en ny. Det kommer jag inte göra. Så det är i så fall nästa projekt. Och det blir väl om några år kanske. Jag vann precis min match. Grattis. Allt jag gjorde var att rusha dem väldigt, väldigt dåligt. Får jag inte bra på det, men direkt. Men där ser man ju också att du är lite bättre på det här spelet än mig. Om du kan vinna en match jag så snabbt. Lite liksom. Oftare, det var det. Ja, men det är väldigt sporadiskt som jag spelade liksom. Ja. Det är inte så att jag liksom håller i det varje dag och kör. Men det kanske inte du gör heller. Inte varje dag, men ändå alltså i perioder är det varje dag. När jag designar mycket och så här. Men det är ju typ när man led liksom. Ja, och det är ju man ju nästan aldrig, va? Det var jag som började skriva med mig här som också skulle försöka köra multiplayer. Men det funkar inte för honom heller. Oh, på tal om en annan grej. Idag så kommer de ju visa så här gameplay footage från Age of Empires 4. Vänta, idag? Idag, mm. Dude, ska vi göra någon så här live reaction på det? Det tror jag nu kan enhansa den här videon lite. Men när var det de skulle göra det då? Klockan 3 skrev jag, men det är ju fel tidszon. Kolla deras Twitter igen, vad de brukar skriva. de ska fixa ett multiplayer nu. Ska vi testa det då? Ja, okej, men då är det klockan 9, då är det ju... Då är det ju ett tag kvar. Då kör vi multiplayer så länge. Då, innan vi startar det, för det kommer ju ta ett tag. Jag vill kolla editorn först. Ja, jo, men det kan man väl göra. Det är det som jag egentligen ser fram emot mest. Det som gör mig mest hypad, det är att det står editors plural. Ooh.
Så att jag vet inte, okej, nej, det var inget. Det är scenario editor och campaign editor. Så det är samma som det var tidigare. Vad spännande. Jag trodde ett tag att det skulle vara att de hade en egen mod editor liksom. Det hade varit ganska ballt. Ja, fast också lite överflödigt. För det finns redan så pass bra verktyg. Så då hade det verktyget behövt slå dem i så fall. Ja. För att, eller bara ta det rakt av. Integrera det i spelet liksom. Okej, jag ser redan en grej som är sämre än i user patch. Och det är att de har ju så här elevation man kan lägga. Höjdskillnad liksom. Och den går upp till 7 som den gör i originalspelet. Men i user patch går den upp till 11. Aj, aj, aj alltså. Så redan där är den... Där har du nu fått 0 av 10 nu alltså. Ja. Sänkte hela spelet för mig i alla fall. Uh-huh. Nej, alltså det mesta verkar... Oh, vänta. Select a color mood for this scenario. Ja, ja, okej. Det är ljusinställningar. Ja, det kan väl kanske enhansa det. Vem vet? Det tycker jag är bättre än en ny civilisation. Typ. För det kan man göra jättemycket med när man är egna banor. Att man liksom anpassar det efter känslan i storyn och sådana här grejer. Men det är ingenting som en casual spelare skulle bry sig om. Den här Bridge F, är den ny? Jag tror inte jag sett den innan. Eller är jag helt ute och cyklar? F. Bridge E och F. Ja, E och F är båda nya. De är ju snygga. De kan man ju rippa till sin mod. Precis, vad sno. Men det allra viktigaste och allra tråkigaste för tittarna. Triggers. Triggers, ja precis. Nej, jäklar. Gör en bana nu. Gör en riktig klassisk Lord Basse-map nu. Så. Eller va? Vad då? Har de förstört hela triggersystemet? Ja, nej, det är bara något som inte riktigt fattar vad det är. Typ något så här variabelsystem som man kan ändra. Okej, det skulle kunna vara är att du kan ändra grejer som inte som egentligen bestäms av teknologi och sånt där. Det kan vara att du kan typ ta bort, ska jag säga, att bärsärkar de hela sig själva, till exempel. Så kan du ta bort det på för en specifik spelare, typ. Ah. Kanske, jag är inte helt hundra, får inte prova den, men... Oh, och okay, kanske den viktigaste grejen av alla. Det finns en kopiera-knapp till effekter och triggers. Ja, det gör det fan. Det är en ganska basic grej tycker man, men det har inte funnits till det. Nej, för du hade väl vissa banor där du hade liksom hur många triggers som helst. Ja, ja. Och det var liksom, det hade fått göra alla för hand. Det var inte några alls som du kunde kopiera och modifiera, utan det var... Jag har gjort banor med så här 1000 triggers och allting är ju gjort för hand. Mm. Och sen, det är en grej som är extra viktigt att kunna kopiera det när man gör typ multiplayer-banor. Och du ska ha exakt samma system för 8 olika spelare. Ja. Så att göra det för hand, de här riktigt gamla banorna som gjorde det, det måste ha varit ett helvete att göra. Jo, så att det kommer ju underlätta mycket. Ja, och det har ju funnits alltså verktyg för det redan tidigare, typ så här Trigger Studio och sånt, där man kunde kopiera dem, så bara Ctrl-C, Ctrl-V. Ja, men det är väl en separat grej då? Ja, precis. Det var ju så här fangjorda verktyg liksom. Mm. Men nu finns det egentligen i själva spelet också. De kan ju ändå ha tänkt på det, att folk ska känna att det finns någonting nytt, så att det inte bara är, ja, jag kan väl lika gärna använda det gamla, de har inte lagt till någonting liksom. Så det är väl nu smart av dem att göra. Ja, ja, men det är ändå bra, för det var lite det som HD-versionen inte gjorde så mycket, och de lade liksom inte till, eller de lade till en del grejer, men det mesta de lade till fanns redan i user patch, och de gjorde det ofta sämre än de gjorde i user patchen liksom. Ska vi prova att köra multiplayer? Ja, det kan vi göra. Dags att förlora. Mm-hmm. Stenhårt. Ja, nu kommer Ysma och stör. Ysma får ta över. Ja, hon kommer nog göra ett bättre jobb än vad jag gör. Nej, jag ska inte rusha dig i alla fall. Ja, det var skyra alltså. Dels så är jag inte bra på det. Dels så tycker jag att det är den tradigaste strategin. Det tar ju slut snabbare, men... Ja, alltså, man vinner ju. Men, jag vet inte, det är inte roligt. Det roliga är att man liksom... Man låter varandra bygga upp imperium. Och sen så har man ordentliga krig. Men det är ju... Det är inte så proffs som spelare. Nej, men det är ju... Vad ska man säga? När vi körde annars med typ så här mycket folk, så brukar vi göra typ att efter en viss tid så får man attackera varandra. Eller den typen av grej.
för att det ska liksom bli lite intressantare än att någon bara rushar alla och sen är det slut typ. Men ja, vi ska kolla på Age of Empires 4-trailern sen. Mm-hmm. Vad har du för förväntningar på den? Ja du, jag vet inte. Jag hoppas bara att det inte blir värdelöst typ. Det är ju ändå en så här, vad ska man säga, grundförutsättning. Jag hoppas på att de inte går in i modern tid. Ja. För det är, eller både ja och nej. Det, om de lyckas göra det bra, visst. Men i och med att det är Relic Entertainment som har gjort spelet, alltså de som har gjort Company of Heroes också. Ja. Så är jag lite rädd för att det ska bli Company of Heroes istället för Age of Empires. Jo, det är väl det som är det viktiga, att de håller kvar känslan. Så att det faktiskt känns som att det är Age of Empires man spelar. För jag menar, det kanske blir ett bra spel, men om det inte känns som samma grej så kunde de bara döpa till något annat. Liksom. Ja, men det är väl så många typ så här reboots överlag att typ så här, de använder ett gammalt namn för att vara en språngbräda för någonting nytt. Men jag hoppas på att det inte är så i det här fallet, att de bara liksom använder Age of Empires-namnet för att släppa ett spel, utan att de faktiskt har brytt sig om vad Age of Empires har betytt och alla sådana saker liksom. Men det tror jag ändå att de har gjort. Är du i Castle Age nu, Basse? Ja, ja. Mm. Det var ju tråkigt. Trist för dig. Ja, du ser ju inte vilken sjuk armé jag har. Alltså, jag kollar på den just nu, alltså den är sinnessjuk. Ja. Ja, men jag var runt i ett läger lite och kollade. Jag såg inte den armén du pratade om. Mm. Nej, men då såg du hela. Det var ju ändå sjukt. Okay. Nu får du snart rusha mig, Basse. Så jag förlorar. Kolla till vänster. Till vänster? Ah, nej, vad i helvete. Ja. Så kan det gå. Det var den matchen. Jag, alltså, seriöst, det var nog det. Jag har ingenting att komma med. Jag kan ju säga att det här var inte min bästa min bästa match någonsin, va? Nej, men jag vänta, va? What? You've been disconnected from the network. Shit. Jag vann över Basse. Jävlar. Dropped the mic. Fucking tönt, Basse. Jävlar. Du ser mina armé där. Okej, du har din armé där. Det ska du visa in alldeles nyss. Jag ska visa mina armé. Du tittar på den just nu. Där finns den, finns inte. Nej. Ah, nej, men yeah. Grattis Felix. Oh, you. Good game. Ja. Ja, men ja, vi ses sen när vi ska kolla på Age of Empires 4 då. Ja. Fan, för peace. Det är inte Age of Empires. Bilar och sånt skit, det fanns ju inte på Age of Empires tiden. Det är som spin-off, Felix. Den här How Do You Turn This On spin-offen. De har gjort ett nytt spel om den. Shit, vad mycket random människor som är jätteglada. Fatta skön stämning det är där alltså. Man såg ju nästan skylten där det stod applådera nu. Precis. Jävlar vad det var en sån skylt alltså. Hur lång är den här grejen? Det känns som att det kan vara en sån de sparade till sist. Oh my god, Mario Kart! Det är inte Mario Kart. Nej, detta är ju verkligen bara Mario Kart fast med inga karaktärer du känner till. Ja. Till och med Lego Racers ser bättre ut än här. Vi fick inte jobb på Nintendo. Det är säkert så. Ja. Oh, fan. Vi pitchade den här idén till Nintendo och de bara, det vi har redan det spelet. Oh my god, Age of Empires 4 ser jätterealistiskt ut. Tänk så är detta, du trailar till det. De bara ploppar ner en town center nu liksom. Kommer sån här jävla press bara, oj, oj, oj. Okej, vi har kollat på det här i 40 minuter nu. Mm. Var fan är det? Så var de att sen när den här Age of Empires 4-trailern väl kommer, den är typ en minut lång eller någonting. Det är verkligen bara... Här visar vi the bare minimums av vad vi behöver visa. Vad fan är det? God, grönsakerna lever. Plantera svampar som dina grönsaker äter. Bygg soptunnor som du kan... Alltså, vad fan? Är detta Age of Empires 4? Bygg upp din bas och slåss mot grönsakerna. Alltså, om Age of Empires 4-loggan kommer fram, det var så jävla sjukt. Nej, okej, det var inte det. Men alltså,
Alltså, jag vet inte vad. Nu tycker jag det här börjar bli jävligt tråkigt. Så jag ska fan hämta en bier nu. Alltså. Bara för att... ladda upp, va? Precis, ladda upp för det. Jag kommer strax tillbaka. Nu jävla. Det var fan lagom till det. Det är inte nutid. Är det, vänta, om detta är det. Pre-alpha. I don't know about this. Nej. Okej, okay, jag behöver se mer innan jag är övertygad. Alltså, själva artstylen är inte nödvändigtvis dålig. Det känns som Age of Empires Castle Siege 2. Åh nej, åh nej. No offense mot spelet. Det där var också så lite. Alltså, har vi suttit och kollat på det här mögen på detta? Tog jag fram en jävla öl för att behöva se det här? Så här. Tänkte nu skulle jag fira, va? Fira Age of Empires 4s ingång. Ja. Nej. Vi har ju sett väldigt, väldigt lite. Så det behöver ju inte vara värdelöst. Oh, här är ett bättre spel. Oh shit, Age of Empires 2. Okej, okay, åh. Är det här gameplay-trailer nu? Ja, det är något i alla fall. 20 år sedan släpptes ett spel som faktiskt var bra. Ja, det där var ju inte inlagt i efterhand, nej. Nej. Det är en trailer på Definitive Edition, det är inte 4. Ja, de försöker väl göra det som typ så här. Pokémon har gjort ett par gånger, typ att de visar gamla spel och bara typ så här. Det var här vi börjar, titta var vi är nu. Men det är liksom... Ja, fast detta är ju bara en trailer till Definitive Edition. Det är det? Ja, ja, detta. Ingenting med 4 att göra. Jag trodde det skulle vara en sån trailer. Det var det. För att det var dit den var på väg. Men det var inte det. Okej, okay. Ja, far åt helvete. Ja, det där var nog allt. Ja, det var ju så inte värt väntan. Jag känner så här att jag kan inte riktigt säga om det där så dåligt eller bra ut. Det var så pass lite så jag har ingen aning. Ja. Ska vi se trailern igen? Vi kan kolla på den igen. Det känns lite som... Vad heter det? Det som vi aldrig lyckades köra. Stronghold. Ah, jo. Mm. Det måste ju inte vara negativt. För Stronghold är ändå ett nice spel. Jo. Men det är ju inte Age of Empires. Nej, precis. Jag vet inte vad jag tycker om att det utspelar sig på medeltiden. Å ena sidan så är det en bra period. Och det gjordes ju bra i tvåan. Men behövs det då verkligen göras en gång till? När de dessutom gör en Definitive Edition av tvåan. Det som har varit Age of Empires tidigare har ändå varit att den har gått framåt i tiden. För varje spel. Så nu har de liksom brutit det mönstret. Ja. Och det är frågan om det var ett bra beslut. Jag är väldigt kluven till det. Ja, för det känns som att då blir det ju liksom Age of Empires 2 Definitive Edition 2. Mm. Jag kommer ju spela det. Ja, alltså man kommer ju skaffa det. Jaha, det var alltså Age of Empires 4-revealen. Eller var inte revealen, det var ju gameplay-revealen. Det var inte mycket. Jag hoppas att det blir bra i alla fall. Nej. Fan vad mycket skit du fick sitta igenom och komma till Age of Empires 4. Det var ingenting liksom. Det var det för idag. Ses i nästa video. Hej då. Ha det bra.